Här är Gunnar. Här är Gunnar, ja. Ja. Pappa till. Pappa till den där. Som står där. Och vem är du? Ja, den där är Kenneth. Och efternamn då? Ahlberger. Säger man mammans namn då? Det är Ingrid. Ja. Axelsson. Yngsta systern. Just det. Och sedan? Ja, det är Michaela här. Dotter till Kenneth? Ja. Jaha. Och sedan? Erika. Ja. Mamma till de två, ja. Vad jättekul. Tack ska ni ha. Axelsson. Ja. Och vems dotter? Du är... Berätta vem du är nu då. Alltså jag? Ja. Jag är Marie-Louise Allö. Ja. Dotter till Sonja. Ja. Och du då? Och? Du? Jag heter Annelise Anglöf och är dotter till Marie-Louise Allö. Tack ska ni ha. Ja, det kommer Marianne. Ja, det kan vi Marianne. Ja. Det är det här då? Ja. Ja, det var det. Uno Almlöv och pappa till Marianne. Bland annat, ja. Precis. Ja. Marianne, dotter till Sonja. Och Uno. Ja. Vem håller du i handen? Lina. Dotter till? Dotter till Tord. Ja, bra. Och nästa? Min dotter Marie. Prata själv. Jag är Marie, dotter till. Till Marianne. Var det svårt? Ja, precis. Men det är inte din dotter det? Nej. Nej? Okej. Och så du? Ja, jag heter Magnus och jag är son till Marianne och storebror till Marianne. Det blinkar index i det jädra fönstret.
Vad då? Axelsson? Axelsson. Ja, just det. Och du då, i mitten? Ja, son till han. Jaha, och heter? Erik. Jaha, och sen? Dotter till Lebert. Jaha, och vem är den lilla? Min dotter. Jaha, och mamman heter? Lisa. Lisa, ja. Men mamma till er två då? Linda. Linda, ja. Men hon är inte här. Det är okej. Okay. Tack sonen. Och heter? Heter Ove. Axelsson, ja. Har barn? Två barn, ja. Ja, vilka är? Marita? Marita och Stefan. Jaha. Vem är Marita? Ja. Stefan? Så där, ja. Mamman till Marita och Stefan? Jag heter Randi och här står jag. Ja, hej, det är bra. Sen har Stefan en flickvän med sig också. Eller fru är det ju för så. Flickvän, ja. Heter? Ja. Och Maritas man? Anders. Anders, ja. Jaha, just det. Och barnen? Här är Marie Björkman och Tommy Björkman. Tommy Björkman, jaha. Och du längst ut till vänster? Heter? Ja. Numera gift med Ove. Okej. Okay. Hundens, vem är den? Det är våran. Jaha. Vad är det för någon ras? Leonberg, sådär, ja. Tack ska ni ha. Börjar jag? Ja. Jag heter Gilbert Olsson och är son till Lilly Olsson. Ja. Lever Lilly och äldsta systern Axelsson, va? Hej. Så där, ja. Och vem är tjejen? Och det här är min lilla tjej då. Och det här är Kiki. Jaha, från? Vällingby. Är ni gifta eller? Nej. Ni är sambo. Storstadsfenomen. Ja. Okej. Okay. Så tack ska ni ha. Alltså, bra. Son till Sonja och Uno. Och grabben till? Nej, jag har det. Tommy. Ja. Jag är son till honom. Där, ja. Okej. Okay. Och du? Sonja tycker man är Sonjas man. Jaha. Och? Jag. Ja. Margarete. Almlöf. Stora syster till Lars. Stora syster till Lars. Ja, det är riktigt. Uno och Sonja som pappa. Ja. Och mamma. Okej. Okay. Tack så mycket, Sven-Ivar. Vem är du? Jag heter Sven-Ivar. Jag heter Sven-Ivar. Sven-Ivar, ja. Ja. Magnus, ja. Det saknas några i er familj. Två stycken och de kommer inte. Nej. Det är jättefint. Ni kommer att filmas lite mer sen under kvällen, men det här räcker då. Varför är det ingen mor med? Jo då, det står det om du tittar. Det börjar med din mor och sen kommer din far. Vart är boxen? Det är inte nere vid maten, va?
Ja, vart är den gula bubben då? Ja. Axelsson och pappa är Walter, Axelsson och mamma heter Monica. Ja. Det är min hustru Helene och mina tre barn. Sanna, ja. Sara och Jonas. Sanna. Vad heter Helene medan Helene? Axelsson idag? Axelsson idag, ja. Okej. Det är många sambos här, det är därför jag frågar. Ja du Tony? Ja, jag heter Tony Axelsson. Jag är lite yngre än Sören, jag är också Walters och Monikas pojk. Och där är min sambo Annette Blom. Och vårat barn Matilda. Sådär, ja. Tack. Det här kommer att bli bra det här. Vi kunde kanske bära ner bollen och så där nere sen om vi ska sitta där. Nere under kvällen. Är det en Saab? Nej, det är en Folkvagn. Det skulle kunna vara Nisses tuss här. Och satt jag på trappan när jag kom. Nisse och Sonja har väl flest barn? 5 stycken på mannen. Mm. Ja. Margareta är inte med, va? That's all. Tack för det. Okej. Ja, hej. Jag heter Rune Höglund och är son till Aina Axelsson. Numera heter hon Kjellin. Jag heter Andi, som heter Rune. Jonas Höglund, son. Jenny Höglund, dotter. Okej. Det här är 2 stycken tjejer från Australien som har varit här. Jag var i Australien som utbytesstudent, så de här hälsar på mig nu. Och de heter... Hello. Hi. Your name. Your name, please. My name is Rebecca. And my name is Jane. So? It's okay. Långa tjejer väljer lång tid. Det är inte alltid sanning. Nej, men jag tänkte på bilden här som annars. Ja. Nej. Det är bara du kör. Jag håller på. Pappa, allihopa! Lisa, vad fan?
jävla fattar. Ja, och Lennart fattas och Bodil fattas. Och Inger fattas. Och Donald och Christer. Ja, just det. Kan vi klara? Magnus är ju inte med här heller. Okej. Okay. Ja, vi väntar. Vi ska bara ställa in alla grejer här. Cheese! Vänta till alla kamerorna har gått. Hallå! Vad är han heter? Hej! 19 stycken är det nu. Thank you.
Farmor,
Thank you.
Jag köpte jag på auktion, förstår du, och den var jättehärlig. Vilken då? Den var rolig. Jag köpte den på auktion. Jag har ju den, men den är så dålig. Jag dricker den. Jag dricker den. Och bror till Kenneth, va? Ja, bror till Kenneth. Ja, precis. Du har några grabbar? Jag har två söner. En som är född 75, vet du, Folkgren. Och en som är född 78, vet du, mamman. Nej. Anders Kahn, visste du? Det finns att en del mat där. Nej, jag väger en sån. En mjölk till kaffe. Ja, så gamla tårtor kan vi ju inte äta. Nej. Du har kaffe? Ja, så ska vi se. Det är mer på väg ner i... Ja, då får vi mer. Då har Rune springat till kaffe. Kommer mer kaffe. Får bara två fina profiler här, alkohink och git här. Alkogit. Ja, just det, alkogit. Det är jättelätt, det är bara en liten break. Det är ju inga kanske att spela in det här. Men vi kan väl låta det här.
blir väl så småningom några sån där typ bruna eller gröna som står där. Det är bara att äta sina närmare inken. Ja, visst. Ja, precis. Ja, det går att fylla på igen. Och igen, och igen. Mm. Vi hörs och syns. Skjutsa hem Lilly och kom tillbaka, Gilbert. Kamla ur sänga. Nej, tror jag inte på. Den brådan. Nej, det är det. Ja men. Ja men. Så. Synd. Två. Två ungefär. En så, en så.
Här är det en så och en så. Ett sån och ett sån. Nej, det styr vi på. De måste ha sånt. Det är lag på det då. Det är vänster och höger då. Grönt är höger styrbord och rött är babord. Vänster då. Gå på en 600-700 tusen. Var det där nya då? Men den där kan du nog få för 250. Ungefär. Jag vet väl det är lätt i Birk. Birk. Det är en hinget snart slutar med helgen här, får du jobba? Var är det? Jag lite du kan prata då. Ganska mörkt nu. Ja, det är det. Ja, det är det. Det är så. Det går faktiskt halvmörkt. Ja, för mörkt. Den känner av när det inte går att filma.